Välkomna till Spelsvin! Det är jag som är Chris. Det är jag som är Hansson. Och det är jag som är Jocke. Och idag, gott folk, har vi lite lösa trådar. Jag tänkte börja med att säga att Nintendos CEO, eller president, är man ju i Nintendo. Innan Miyamoto var ju Iwata som dog, bara 55 år gammal. Och hur gammal var egentligen Akira Toriyama som jag kallade relativt ung när han gick bort? Han dog ju lite äldre, han var ju 68 år när han gick bort. Och Kingdom Hearts 2 måste ha varit någon form av remake, re release när det klockade in år 2012 på topp 20 för det släpptes 2005. Det är de lösa trådar jag har rätt ut. Har ni några lösa trådar som ni känner att ni behöver reda ut? Nej, jag tror det är uträtt. Ja, det är nog klappat och klart. Det betyder alltså att jag är mannen med mycket lösa trådar i denna podd. Och så kan det mycket väl vara. Så här är det. Jag har någon form av Michael Jackson-lock eller något liknande framför mitt ansikte när jag sitter och poddar. För er som lyssnar på Spotify så ja, ni kan ju se videoversionen där med. Annars, ni på Youtube, hej! Ni ser mig redan, det förstår jag. Den här locken kommer ifrån av att jag har stått och spelat lite Arizona Sunshine 2 i VR innan, vilket kommer komma upp på vår Youtube kanal. Jag gör ju det med min Playstation VR 2 och har ni hört nyheterna kring Playstation VR 2? Är då min fråga. Ja. Vad är det du har hört då Hansson? Att Sony ska sluta tillverkningen tills de har sålt av lite, lite vad säger man? Inventory. Ja, inventarier på svenska för er som inte fattar Hanssons <laughs> Lingo. Har ni hört hur många units som de har movat? Om vi ska vara lite Hansson-lingo. Hur, hur många exemplar av Playstation VR 2 som har sålts? Så har ni hängt med i det? Nej. 600 000, va? Kolla, du är ju så påläst. Du är ju lite som den här poddens professor Baltasar och det stämmer. Senast de gjorde någon uppdatering i alla fall var 600 000. Vad va tycker ni om den siffran egentligen, Jocke? Vad va säger den? 600 000, PSVR 2. Mm. Jag skulle säga att det är nog ett misslyckande för dem. Tror jag, de känner nog så. Sen så. Men för Joakim Tarkov Tarberg då? <laughs> <laughs> Nej men jag är ju som sagt, jag har ju inte en, en varken Playstation 5 eller ett VR-headset. Jag väntar ju på den här sladdlösa connectionen. Jag tycker att det är liksom, än så länge är VR för 1998 typ. <laughs> jag, jag, vill, jag vill att framtiden ska komma ikapp oss och, och då är jag absolut redo att hoppa in. Jag har ju testat runt lite, absolut, men för mig är begränsningarna fortfarande för, för stora och för många. Bildupplösning, eh, all, alla grejer runt omkring. Jag vill bara ha det enkelt. Mm. Och vad säger du då Hansson? Vad tycker du om de här 600 000 movade Playstation VR 2? Eh, men, jag tycker, med tanke på för, för mig och för, för många så är det ändå instegspriset fortfarande som är lite, gör mig lite kluven. Jag vill ju ha en PSVR2. Eh, men när, när, liksom, när den är dyrare än själva konsolen när jag spelar den på så blir man ju lite... Eh, så att, jag tycker 600 000 känns som en, en rimlig siffra ändå. Jag, ja. jag förstår att de är besviken såklart, men... Jag vet inte om de är besviken för jag tycker också att jag, jag har varit chockad. God. Fan, en halv miljon? Mer än en halv miljon PSVR2. Det är som du säger Hansson, det här är en lyxvara. Ja, jag är historiskt dum i huvudet. Jag köpte ju den här på releasedagen. Men då ska man komma ihåg att jag spelar på riktigt varje dag VR. Jag tror eh, hela 2024 har jag spelat åtminstone en halvtimme Playstation VR om dagen. Så att den går varmt hemma i det Dybeckska hushållet. Och jag tycker att nu är jag av generationen som hade Playstation VR 1 också och tycker att det är tusen gånger smidigare med det här. Alltså Playstation VR 1. Då behövde man ju sätta upp en kamera, man behövde ha de move controllers. Nu tar jag bara på mig headsetet, tittar runt lite i rummet så läser den av allting och sen så är det bara tuta och köra. Och det tycker jag är magiskt. Kanske lever jag i 90-talet som Jocke säger, men det var ju storhetstiden för, då Buffy the Vampire Slayer. Och det gillar vi ju också, för fan. Eller gillar du inte Buffy heller Jocke? Men sluta, nej det gör jag inte. Nej äh, men gå <laughs> Nej jag vet, förlåt. Jag visste förlåt. jag visste att det skulle vara så. Men så länge det är en slang så det är det en slang för mycket för Jocke, så det går ju inte. Ja just det, just det. det nej jag gillar Silverfang. Ja ah, okej, okay. nu är vi kompisar igen. Bra där. <laughs> Redeemed. Ja, med alla fyra röstskådisar som gör alla rösterna i hela serien. <laughs> hela ja, ja, vi ska inte fastna i det som jag brukar fastna i Gabriel Knight. Eh, vad har jag mer gett dig, hansen att påminna mig om? Jag har ju faktiskt försökt förbereda lite grejer idag, lite headlines. Eh, du, på, du sa att jag skulle komma ihåg Bergsala. Ja, precis! Bergsala, Jocke, har du koll på vilka de är? Ja, inte mer än att det ligger söderut, och Men, att de har en god hand med Nintendo, ja. och drog Nintendo till Sverige, om vi ska gå så långt. Ja, och de är ju de som har haft, och har fortsatt i två år till exklusiva rättigheterna på att sälja Nintendo i Sverige, eller ja, i Norden. Det är för fan sjukt! Hur ja. de här, det här lilla företaget har lyckats skapa det här. Jag fattar ju det. Hansson, du har sett något dokumentär om de här, eller? Eh, ja, det finns en dokumentär på YouTube om hur, hur det gick till när han här, jag kommer inte ihåg vad han heter nu, men han som var chef för Bergshåla som liksom, fick till själva dealen och affären. Var det han som satt med en sån här Game Watch på ett flygplan och tog med sig den hem till Sverige? Eller? Eh, precis, och så sålde han många, många fler än han trodde han skulle kunna sälja. Så han mm. sålde järnet med den här Game Watch-spel i Sverige, eller Norden. Ja, ah. Eh, och sen och, så bara vart han polare med dem. Hade han med sig någon gåva? Typ ett askfat kändes det som att typ, han eh, hade nej, med sig en gav dem. Han, han hade hört att för att få igenom en deal i Japan, då måste man bli medbjuden på middag. Man måste ja, hålla på så länge på ett möte som man får för, för med på middag, och det fick han. Och då, på den, på den vägen var det tydligen. Då kände han att nu jävlar har jag rott hem den här affären. Ja, det är ju fan sjukt! Jag, jag mm. kan... Det, det, ja, men det är så sjukt så att det bör finnas en YouTube-dokumentär. Bergsala, titta på den också när ni har kollat klart på, på den här podden. Och kanske när Jocke spelar Tarkov, så får han mysa lite med att ni har sett på det också. Han är härlig när han myser. Eller, eller när han spelar Blood Omen och skriker att han är en Dark Souls-master. <laughs> Trots att han ännu inte har lärt sig att dricka blod som den vampyr man är på det spelet. E, ja, ja, nog om det. Vi har ju även... Team Saber, som är en studio, de har väl flera studios under sig, kanske Team Saber är någon form av publisher till och med, men de har ju legat un under, hörni, nu har som gjort mig svängelsk. De har legat under Wingefelt's Embracer. Har ni hängt med på vad som har hänt där då? Ja, det är så många turer nu med spelstudios och bland annat Embracer. Nej, faktiskt inte. Du då Hansson, har du hängt äh, med på det här? Jo men även här har jag hängt med på att Embracer Group säljer Saber Interactive och de här stu ett gäng studios under till något som heter Be Be jag ska säga Bacon Games. men Bacon Games <laughs> <laughs> Synd då, Bacon Games hade varit fint. Vad heter det? Det är ju jättebra för alla inblandade. De får väl behålla sina IPn och så vidare, vad jag fattar det. Och de kommer fri från Embracer. Embracer behöver liksom inte sparka en massa folk och de liksom tappar en del av den enorma ja men, deficit de har. Vad heter det? Underskott som de har nu. Även skuld tror jag de har. Någon fet skuld sen deras eh, så uppköpningsrace. Och det är väl toppen? Ja, sen, sen var han väl, han, han som var typ, jag vet inte om han var vd, men någon högt upp i de här Beacon Games var, var ju även i ledningen för Cyber Interactive, så det var ju någon... Exakt, det är ju de mm. som har skapat om där till något paraplyföretag väl, typ? Ja, precis. An anledningen... Nights Roller Republic remaking ska vara någon typ av joint effort mellan Embracer Group och Cyber Interactive. Så där skulle de tydligen dela på ansvaret, om jag har läst rätt. Jaha, och den jag trodde jag var helt stekt. Vad spännande att den inte är helt stekt. Nej, den verkar det vara fortfarande. Men det skulle inte Då... komma förrän nästa år tidigast. Nej, men det är, väl, det är ju snabbare än vad jag trodde. Nu har jag lite sidospår här i mitt huvud bara för den. Knights of the Old Republic, vad skulle ni kalla den genren? Så här, den övergripande genren det tillhör. Eh, va? Alltså, Knights of the Old Republic, det gamla spelet? Ja. Sci-Fi RPG. Ja, ett RPG, det var det jag är ute efter. Skulle ni kunna definiera vad ett RPG är ett, i tv-spelsform? Ja. som vill du ge är på där. Du som är Dr Snuggles eller vad han kallar det? <laughs> Baltasar! Steg går fortare från Skurt till Baltasar till Dr Snuggles. Steg. <laughs> Uh, I mean, RPG det är ett spel där du får uh, ska jag säga, skapa dina karaktärer själv som du rollspelar dina karaktärer. Ett rollspelsspel. Mm. Oh. <laughs> Okej, okay. det, det betyder alltså att Final Fantasy 7 är inget rollspel? Du uh, behöver skapa dem, och du får ju välja hur de ska utvecklas, karaktärerna. Uh, alltså i stats och så vidare. Okej, okay, så Fifa är ett RPG? Nu är du Jag luktade en fälla där, då var det jag <laughs> fram dig Hansson. Jag tänkte det här, här njuter vi. Det här är ju det konstiga, hur kan vi veta vad ett RPG är när jag tror att det kommer kunna säga en helt annan genre, var du en säger Hansson. Jag är ganska övertygad om det, men ändå så tror jag att alla vi tre, när vi plockar upp, låt oss säga då, Nights Knights of the Old Republic, så vet vi att det är en RPG. Men vad är det som gör att det är en RPG och att Fifa inte är det? Mm. Ja, det. det är ju intressant, jag får... men jag tänker att det har väl att göra med liksom erfarenheterna man har samlat på sig under, under åren, årens lopp så att säga. Alltså, jag menar, och vad som definierar egentligen spelet fundamentalt. Jag säger Fifa liksom, det är ju inte så att det står och faller på statsen, utan det är ju egentligen ett sportspel. Mm. Men, men om vi istället vänder oss till Assassin's Creed då? Till exempel. Mm. Ja, mer fokus på action liksom. Betydligt ja. mycket mer action betonat och plattformsbaserat. Ja. <laughs> äventyr. Du ja, blir en att... professor ja, först, Jo, jag vet, men jag vet ju vad du menar. Ja, jag vet ja. exakt vilket, vad du menar. Ja, jag var ju lite jobbig där som, som tog upp det där. Då ska, ska jag fråga er om en annan jobbig sak och anledningen till det här, det är att vet ni vem hiphop gamer är? Känns ju som någon som ni är helt på pulsen på det här. Aldrig hört. Nej. Okej, okay. han är en amerikansk man som streamar, går runt med ett wrestlingbälte, alltså ett sånt där titelbälte som man har inom wrestling, och han låter sina gäster då ha på sig det här bältet som jag fattar och så spelar de tv-spel, pratar och så vidare. Och han är polare med alla, bland annat Saber Interactive. Jag hörde honom när han var med på en av mina favoritpoddar han var med som gäst och då började de prata om Saber Interactive och då började han ringa till dem mitt under intervjun. Men de svarade inte för de hade fullt upp. Och då började de istället prata om Stig Amundsson, känd från Spelsvinspodden. Och då bara, åh, men då måste jag ringa upp Stig. Så ringde han upp honom istället och han höll på och ringde folk och så vidare. Men Grejen med Hiphop Gamer är att han är sponsrad av Plitch. Vet ni vad det är? Nej. Inte jag heller, förutom att det är typ Game Shark eller Game Genie för den nya generationen. Har ni koll på Game Shark och Game Genie från 90-talet? Det här årtiondet som Jocke tydligen hatar. Nej, ja, jag vet. <laughs> ja. Fusk på, på Ness och grejer. Ja, exakt. Och Genesis och allt möjligt på 8 och 16-bitars tiden. Och då är det här någon modern variant så att han kan spela Elden Ring med maxade stats utan att kunna dö och så vidare. Vad tycker ni om sånt? Alltså fusk i spel? Mm? Att medvetet fuska med hjälp av eh, mjukvara? Alltså jag skulle säga att så länge det egentligen inte är någon form av multiplayer eller competitive så kör hårt. Alltså är det så du vill ta dig igenom och njuta av ett spel? Varför inte? Du då Hans? Jag håller med Jocke där, så länge det inte stör någon annan så ja, men det är det bara att köra det. Mm. Om man körde på till exempel Helldivers då, men man spelar själv? Man bjuder inte in någon till sin game session, men man spelar spelet Helldivers som ändå har en persistent värld. Som... För er som inte har spelat Helldivers 2 så är det ju ett galaktiskt krig mot lite olika raser. När jag har spelat har det varit insekter och robotar. Och beroende på hur det går för spelarna så går det olika bra för de här olika fraktionerna på kartan. Och om jag skulle gå in och använda en fusk i mitt eget spel där, utan att invita någon att vara med. Hur skulle det vara ja, då? Indirekt så påverkar du andra i och med att det som världen utvecklas beroende på hur det går för dig och du ska ta över de här olika fronterna mot insekter och Terminators och allt vad det är. Mm. Så där, är, där påverkar du indirekt, skulle jag väl säga. Så då är det fel? Då är det mer fel än för, <laughs> förut. Men om vi säger så här då. Och nu kommer jag slå till mickar och jag har en kälsjuk katt. Jag är bedrövlig denna vecka helt enkelt. Men det här för mig vidare till nästa steg. Och då ställer jag en liten fråga till er samtidigt. Finns det någon liksom så här gemensam nämnare för spel som ni tycker är bra som ni slutar spela? Och nu kommer jag vidare då tillbaka till det här med att fuska. Jag två spel som jag tycker är svinbra och som jag har slutat spela dessutom och jag kommer aldrig klara av de här spelen. Det är Returnal och Elden Ring. Även Bloodborne, även fast det bet mig liksom inte lika som Elden Ring, Jag var för dålig på på Bloodborne. Men tycker ni att jag borde spela igenom dem med fusk? eller tar det bort spelupplevelsen då? Uh, <clears throat> ja. Nej, alltså just de typerna av spel, om man tänker Elden Ring Bloodborne. så ja, alltså att fuska i den, de, de spelen tar ju bort en stor del av charmen med det, skulle jag säga. Mm. Men jag skulle ju samtidigt säga att om det är det som det står och faller på, om du kör det eller inte, så ja, men fuska igenom det då. Men du kommer ju förmodligen kanske inte uppskatta det då lika mycket som många andra då som har, har kämpat sig igenom. För det är ju, <coughs> the struggle, där är ju halva, halva grejen så att säga. Mm. Vad säger du då Hansson? Nej, men jag håller med. Så att jag... Både jag och vår spelsvinskollega Erik vill ju att du ska spela Elden Ring, för vi vill ju prata med dig om, <laughs> om Elden Ring. Men som du tror att det skulle, som Jocke säger, det, det skulle ta bort för mycket av själva upplevelsen, tror jag, om man ska se igenom. Mm. Det, det tror jag med, därför kommer jag aldrig göra det. Jag höll ju på att inte klara första bossen på Elden Ring. Det... Det värsta jag varit med om i, i tv-spelsväg. Men... Vilken var det då? Var det han alltså... Han står på en bro. Den första med ja. Margit eller vad fan han heter. Ja, precis, precis. Ja, <laughs> men han är ju svår. Ja, men alltså. Jag har aldrig känt mig så förnedrad av ett tv-spel någon gång. Men känslan, det är som ni säger. Alltså känslan när man klarar av något sånt där svårt i ett tv-spel. Det är svårbeskrivlig. Jag känner, blir aldrig arg när jag spelar spel och jag bli sällan så här superglad, men när jag klarade Margit, då stod jag upp och jublade i, mm. i min soffa. Jag stod inte i soffan, jag stod framför soffan. Lika när jag klarade första bossen på Returnal, samma känsla. som att min son bredvid mig, jag ville bara high five han, så han flög in i väggen för att jag var så himla glad. Men, jag åh, tänker att det, det de har gjort i de spelen, alltså för att skapa någon form av mellanting, det är ju det här att du kan ”samonna” in andra spelare för att få hjälp. Det är ju många som anser att det kan ju vara lite nej men det är nästan på, på gräns till fusk, att du ska liksom, du ska ta dig igenom de här spelen på egen hand. Men jag skulle säga att de gånger jag har stött på den där väggen, vilket man gör, då har jag ofta, alltså, ja ”samonna” in andra spelare. Och då går det ju, då tar du dem ju på tredje eller fjärde försöket, så det är, ju, det är ju det tipset jag skulle ge i så fall. Ja, men det var ju det jag gjorde med Erik, annars hade jag inte klarat. Jävla <laughs> mäktiga Margit. Men vad är det som får er att sluta spel som ni tycker är bra då? Behöver vi fråga mig den frågan? Ja, just det, slangar. Hansson, vad är det som får dig att sluta spela spel du tycker jag är bra? Jag, jag har ju försökt igen, som, som, som du, att när jag började spela så ville jag faktiskt försöka köra ut det. Mm. Men det finns ett spel som jag har börjat med några gånger som jag faktiskt aldrig har kört klart, och nu kommer vår kompis Linus döda mig. Men det är Red Dead Redemption 2. <laughs> och vad är det som gör, tycker du det är bra då? För det är det som är liksom, det finns ju spel som är dåliga som jag kan sluta spela, det har jag inga problem med. Men jag tänker, tycker du verkligen att Red Dead 2 är bra? Uh, ja, ja, för jag ser ju vad du vill göra och jag tycker ju storyn är fantastisk. Du, du och jag är ju överens om att vi tycker att kontrollerna är bedrövliga i det här spelet. <laughs> oh ja. Uh, men det är inte bara det, det är, som, det är någonting med... Eh, där är det här är mer att, jag tycker det är ett bra spel, men det var mer ju att alla, när Red Dead 2 kom, så var det som att det finns inga andra spel i världen än Red Dead 2. Det är så jag känner, att jag har sex nu också. Folk bara, nej, ingenting för att ingenting förrän att sex kommer är värt någonting. Det finns inga andra spel än de här två spelen. Och då fick jag lite, lite avsmak för de spelen. Eh, så det, ja. så, men jag borde ju kanske köra igenom någon gång, för det är ju objektivt ett bra spel har jag förstått. Men... Hörni, Hör vi ska prata om ett spel som eventuellt inte är objektivt bra innan vi fortsätter den här diskussionen. Men det är det Vindstam som kommer att berätta för oss om. Tjena! Idag tänkte jag att vi skulle spela Lemmings. Det gäller att rädda de här lämlarna då. Det gäller att få dem till portalen där då. Och då gör vi så att det blir grävlämlar. Ska höja volymen, det är så jäkla bra ljud. Och här finns ju lite olika klätter lämmel, någon eh, paraply och fallskärm. Sprängning och där är en blockare och där bygger man en stege och den där eh, gräver och... Här lär vi hacka oss igenom på något sätt. Jaha, då ska vi lösa det här då. Jajjemen! 95 procent, det får man ju vara nöjd med. Eh, Lemmings är ett spel som alla borde testa. Det är sjukt kul och det är sjukt bra musik också. Ha det bra, Hej då. Ja, innan vi hoppar tillbaka till våra spel som vi har slutat, har någon av er spelat Lemmings som Vinstdam här som mästerligt demonstrerar? Eh, ja, som ja väldigt liten. Och, och vad har ni spelat på? Vad har du spelar på för någonting då, Jocke? Oh, jag var också liten där, men jag skulle säga ni... Fanns det på 8-bit? Nej, snäs ja. tror jag det fanns till i alla fall. Ja, precis. Nej, men det var precis SNES, då. SNES, var mm. Och du då Hansson? Det är nog på PC. Ja, just det. Ja, Lemmings, magiskt. Det finns också en dokumentär om likt Bergsala på Youtube. bra. Tittar man på den Om man inte vill spela Lemmings hela dagen efter, då är man ju helt sjuk skulle jag säga. Men det vill ni väl nu när Vinstam så fint har berättat om det? Ja, men tillbaka då till Red Dead 2. Jag kan ju tycka så här då utifrån hur du tänker kring det Hansson, för jag förstår också att Tears of the Kingdom objektivt är ett bra spel, men för mig är inte det och nu låter jag ju dum i huvudet, för mig är inte det bra, skulle jag säga. Men det är inte på samma sätt som jag känner för Elden Ring och Returnal. För de tycker jag är svinbra och rolig att spela hela tiden. Vilket jag inte känner på samma sätt med Tears of the Kingdom. Och jag tänker att det kanske är likaså med Red Dead 2, nu vill jag inte lägga ord i din mun, men det låter ju inte som att du blir biten av det, även om du kan förstå att det är bra. Nej, jag blir, Nej, jag blir nog inte det, det har du nog rätt i. Finns Vad är det det, största problemet med Tears of the Kingdom för dig då, Chris? Jamen, det, är, det, är, det är som att sätta mig i världens största lekrum med jättefräna leksaker, men de hör liksom inte... Det, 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 det blir bara... Jag vet inte. Jag måste göra leken själv. Jag, jag, vill, jag vill att någon håller mig i handen och, och ger mig en saga på ett bättre sätt. Jag är ju kast på open world-spel generellt, ska jag säga. <laughs> Jag älskar open world-spel, mm. det är liksom en av mina genrer, men jag kan ju säga både, <coughs> både Tears of the Kingdom var ett spel som jag la ner kanske efter ungefär 45 minuter, en timme och då testade jag det typ två eller tre gånger. Mm -hmm. eh, jag har ju så fruktansvärt stora problem med dålig FPS och dåliga kontroller, vilket det här spelet har alltså, fundamentalt misslyckats med. Och jag fattar inte att det inte har fått mer eh, kritik för det i recensioner. Jag var helt chockad när jag satt med det och bara var, varför? har ingen i stort sett nämnt det här. Du droppar ner till 15-20 FPS Alltså ganska frekvent. Ja, du pratar uh, frames nu, jag tänker first person shooters. Ja, nu är fr <laughs> nej, men precis, frames. Ja, exakt, nej, precis, precis. Nej, alltså, och, och för mig, jag vet inte, jag tror att det sedan jag började spela ganska mycket dator så har jag blivit så känslig med det där. Samma sak var ju med Red Dead 2 också när det kom. Då mm. körde jag ju det på PS4. och och just som samma chock där egentligen. Varför nämner ingen att de här kontrollerna känns oh. som att jag går runt i något jävla lerfält typ? Förutom alltså. när jag sparkar sönder dörren in till gun shoppen och liksom krossar varenda ruta och ingen reagerar på den biten. Det var så immersion breaking så att jag bara satt och gapade. Jag tog mig igenom det ändå och det var ju ett fantastiskt spel. Men jag kan ju se så här i efterhand när jag sitter och spelar på PC med mus och tangentbord Helt annan upplevelse, helt annan. Till det bättre då alltså? För att... Ja, ja gud ja. Alltså absolut, 100 procent. Du kan ju mycket mer kontrollera liksom styrningen och skjutningen är ju det, det går inte att jämföra. Mm. Mm. Mitt problem var ju att de har ju mappat pratknappen på skjutknappen, så när jag ska prata med folk så skjuter jag dem i ansiktet. Och, och det är lite jobbigt. Det är bara när jag spelar spel på VR jag vill göra sånt. Vad det? Nej, men bra analys, Jocke. Kul ändå att du kan tycka illa om mina och Hanssons slangar också. Men... Jag kan tycka illa om alla spel. <skratt> <skratt> vilket, vilket ämne ni än har. Det <laughs> finns lite så här hat där, typ. Åh gud, nu ska vi komma med nåt av här. <laughs> men Jocke, du hade funderat lite på spel som man spelar med familjen. Ja, men precis. Det är liksom, det är egentligen för jag funderar på vad har jag spelar i veckan och det som har blivit är att här hemma hos oss så har helt plötsligt min, min treåring, min treåriga grabb som jag har helt liksom blivit uppslukad av spel. Alltså han vill så här sitta framför mig och att jag spelar olika saker på datorn och han, han är väl liksom. Ah, visst. Nej, men precis. Man försöker hålla det lite så här, så att jag har blivit mycket racingspel och grejer. Mm -hmm. Och, och då, det var bara det jag alltså, reflekterade över, så spel, att spela med familjen och barn. Och, nu har det blivit, det här har ju liksom eskalerat, så att jag har ju idag beställt en sån här Logitech-ratt med pedal och grejer. För att jag, känner, jag, jag känner att det här är ju värt att satsa <här> allt på för att han ska liksom. Jag känner att det är så här, du vet, man mäter man, man lite och så här, fisken är där och liksom. Ja men nu nu, är, nu är nafsan, så nu, nu är det på med stodraget. <här> Vad heter det? Är det här eh, hans första spel eller har han spelat något innan eller suttit med och tittar på något annat och visat intresse? Nej, nej, jag tycker inte han har sett mycket. Liksom, han har inte ens en egen iPad så jag vet inte hur han plockar upp det här. Men det är mycket, han gillar ju mycket bilar och fordon eh, och, och, och det vi kör är liksom eh, Eh, vad heter det då? Truck Simulator 2 kör vi, så vi är ute och åker lastbil du vet en halvtimme, i, alltså i, i, i IRL-halvtimme oh. du vet du kör mellan Borås och Göteborg och han bara sitter och garvar typ <laughs> så Men eh, det är dags att skaffa the American dream då, Truck driver the American <laughs> dream, den långgående. Ja, <laughs> Kanske är vi som kör den ja. Amen, ja. Spännande. Jag kan säga så här, min son Vide, som vi kommer komma tillbaka till snart, för han var ju med i förra veckans bett. Hans första spel, det var Mega Man X. Det var han inget bra på, kan jag säga. Det var inte hans pappa mm. heller. Men det bet honom, när han fick se det för första gången. Sen mm. så blev det ju Mario för hela slanten. Och sen upptäckte vi... Något som jag fortfarande kan tycka är svinkul att spela både med vidare. han är i dagsläget åtta, sen så har jag en dotter på fem. och vi tre kan ju tillsammans spela Kirby-spelen, och det är magi! Och Kirby, har, mm. har du koll på Kirby, Jocke? Ja, jo. Har du koll på de sjuka, konstiga twistarna som brukar vara i Kirby? Nej. Nej, då ska du, det här är klassisk Kirby. Nu tar vi Kirby Star Allies. Det är min sons första liksom spel som han fick själv. Då, när man är när här rosa bollen Kirby, och det heter ju Star Allies, för man kan få med sig fyra kompisar, eller tre kompisar, så går man runt, så kan han få med sig alla så här gamla fiender, blir hans allierade, King Dididi. Spelet börjar med att King Dedede har blivit arg, jag tror att han har tagit typ alla pajer i hela landet. Och då går man till King Dededes slott, så vinner man över honom och då kommer eftertexterna som rullar de på och sen så bara. Nej förresten, spelet är inte slut. Så bara zzz, backar de tillbaka efter texterna. Och då är det så att då har det kommit någon jävla blå katt som heter Heines som håller på och ska frammana en demon som ska äta upp hela universum. Och han gör det genom att offra folk på ett altare. Mm. Och då måste man ju hindra honom såklart. Och det här är klassiskt Kirby att det är någon supergullig story och sen så ballar ut totalt i slutet. Senaste Kirby-spelet, Kirby and the Forgotten Land, ni kan ju kolla på våran spelsvins topp 10-slemmonster, för där har vi, spoiler alert, på första plats, Fector Forgo. Det är sista bossen på Kirby and the Forgotten Land. Det är också så här, det är en liten elva som är en skurk, och sen helt plötsligt så blir det ett slemmonster som äter upp alla andra grejer i hela världen och jagar en typ som en alien blob genom en korridor. Det blir helt plötsligt crash bandicoot-perspektiv så man springer mot kameran och så kommer den jävla slämmögel och bara ska äta upp en. Och min son, vad var han då? Sju år gammal, blir så rädd så han måste gå bort ifrån tvn för det ser så äckligt ut. Det är Kirby. Men utöver att de traumatiserar barn så är det fantastiskt att spela med familjen. Mm, bra tips. Men Hansson, du har ju inte barn, men du har ju en fru. Ja, ni hör det här. Våran Baltasar är gift med sin <laughs> egen Dr Snuggles, dock i kvinnlig form. Har du lyckats spela något med henne? Eh, det är ytterst lite. Lite mm. fighting-spel, men det är hon för bra på, så törs jag inte utmana honom på. <laughs> Sitter hon bara och trycker på alla knappar då, eller? Nej hon, är, nej, hon är jätteduktig. Jag vet inte hur hon gör. Jag fattar inte alls. Hon kan inte spela något annat. Oh, det här känner jag är ett framtida Veckans bett. När vi sätter Hanssons fru mot Erik som har såna här fightingdosor som han specialbeställer från, vet jag, Kina. Det är väl lite så speciellt att beställa från Kina, men han har ju en hel dosor som han spelar på. Han skulle kunna spela Track and Field till Nintendo så här superfort och grejer. Han mot Hanssons fru, det är ju ett superbra bett. Det, det är framtiden. Hur vi ska få de här två att gå med på att göra det, det är en annan sak. Men ni har hört det här. Ja just det, vad är det som får henne att inte vilja spela tv-spel med dig då? Eller är det du som inte vill spela med henne? Äh, hon är rädd, jag tycker hon är dålig och blir arg. Och <laughs> du, du vet hur arg du brukar vara Chris. Ja du är ju den mest arga människa som finns. Det är ju inte alls jag och Jocke som är de två osympatiska i den här podden. <laughs> Uh, nej, annars har det blivit lite, ja men vi, vi, ibland, uh, jag och hon och så uh, och hennes kille har spelat lite uh, Mario Party och sånt där, men det är typ ja, just det. på den nivån ungefär. Men du då Jocke, ditt barns mor, spelar du något med henne? Uh, nej, hon har spelat, alltså det är det sjukaste. Hon har spelat <laughs> ett spel I hela tiden vi har varit tillsammans. Jaha, uh, är det Tarkov? Nej, Nej, men det är Horizon Zero Dawn, körde Va? hon hundra procentade typ det. Sen har inte hon rört ett tv-spel. What? Ja, Hur, gick det är så... det här till? Hur gick det här ja, till? Jag vet knappt själv faktiskt, när jag tänker efter efterhand. Hon typ, jag tror att jag, för jag var lite så här i början av vårt ja, men, förhållande, så, ja, men, testa, typ vill du inte prova och spela? Ja, du vet, presentera lite olika ah, ja. grejer. Men hon var inte så intresserad. Och sen tror jag att hon, självmant typ plockade upp det Det kanske var för att få mig att sluta tjata typ. Nej, men och sen bara sträcka nu. och körde typ två veckor och alltså spelade besatt så här, varje kväll, flera timmar, tyckte det var skitroligt. <laughs> så jag tänkte så här bara, shit, nu har vi hittat guld, nu kommer det du vet. Nu, nu är det ju spelnördarnas hem. <laughs> eh, nej, men sen bara, la hon bara ner det och har jag inte plockat upp sen dess. något. Inte sugen, ingenting. Nej, tack. Gud vad märkligt. Ja, spännande, spännande. Nu har ni fått lite tips på... Jag vet inte om ni fick så jävla mycket tips. <laughs> men ni vet i alla fall vad de här tre snubbarna gör med sina familjer. Hur intressant det nu kan vara. Ja, ja, hörni. Nu är det väl sannerligen dags för veckans bett. Ja, veckans bett och vad är det? Jo, vi slår vad om någonting som har med tv-spel att göra varje vecka i podden och i slutet av säsongen. Den här säsongen slutar någon gång här framåt sommaren, datum obestämt just nu. Och när det ser gynnsamt ut åt mitt resultat kanske, vem vet? <laughs> och när säsongen är slut så kommer den som har mest poäng få tvinga de två andra att spela vilket spel som helst. Vilket vi lite gör ändå med månadens spel, för just nu sitter ju Jocke och jag och är förvirrade som vampyrer i Blood Omen Men det är härligt, inte lika jobbigt som det var för Hansson när han spelade Resident Evil 8 i VR, vilket han fick göra när han förlorade förra säsongen mot denna dude. Ja ja förra veckan så slog vi vad om hur länge Hansson och min son Vide skulle överleva i Fortnite, vilken plats de skulle komma på. Hansson, en riktig Fortnite-rookie. Vide, ett litet barn. Hur skulle det gå för dem? Jo, Jocke han trodde på plats nummer 25 Hansson plats nummer 22, och jag tog i och tänkte ja, men nog ska Vide kunna lotsa farbror Hansson till en 14 plats. Nå no, Hansson, hur gick det för er? Ja, alltså, Vide är, var ju duktig på att lotsa farbror Hansson i Fortnite <laughs> vi landade ju på plats 15. Det var fan superbra! med. Jag hade för mig att det var 17, men det var ju ännu bättre än vad jag trodde att ni hade landat på. Femtonde plats. Var det roligt att spela med vidare då? Ja, det var jättekul. Han var, var ju så duktig. Han visste en, hade full koll. Vi springer häråt, här får du vapen av mig. Här får du skäll mig. Jag hade ingen aning <laughs> vad jag höll på med. Vad fint. Det kommer komma upp en video när de sitter och myser och spelar Fortnite. Det är också på vår Youtube-kanal. Det här, gott folk, gör att ställningen just nu är Jocke 3, Hansson 4 och Dr. Chris Dybeck Fem! Det är ni! Nu går han upp i ledning. Nej, nej, men vi har, fel, vi har fortfarande inte tagit reda på hur många som har platinat... Resident, nej, inte Resident Evil, nu är det tillbaka i mitt huvud. Final Fantasy 7 Rebirth, för jag har fortfarande inte startat det här spelet. Har du gjort det, Hansson? Uh, nej, jag har inte heller. Ja. Vi är den mest rykande inaktuella tv-spelspodden på hela internet, vilket är ganska bra gjort ändå. Men, men. Vi får ta reda på om Jocke får den poängen, för chansen ökar ju lite, lite för varje vecka på grund av hans höga gissning på det. Men som sagt, nästa veckas bett då. Det är som så att vi spelar in det här avsnittet dagen innan Alone in the dark rebooten. Booten? Det var en, en liten, liten <laughs> låda som de är i, en sån här fotobooth. innan rebooten av Alone in the dark släpps. Tack och lov har uv inget att göra med den. Men min fråga till er är vad kommer det vara för Open Critic resultat på detta spel när vi spelar in nästa podd? Alltså rebooten av Alone in the dark. Vad kommer det vara för Open Critic? Inte Metacritic. Jag jag tycker det här är lite svårt. Jag tror på 78. Vad tror Jocke? 68. Oj, oj, oj! Och vad tror Hansson? Hansson tror 72. Oj! Nu är vi ändå inom så här 10 poäng från varandra, men ändå lite utspritt. Ja, ska bli superspännande. Hoppas att de lyckas bättre än vad Jocke tror. Och... Med de orden hör ni så samplar vi lite grisar. <laughs>